Hallå, välkomna till en ny video. Um, en ny Heroes Charge. I, alltså jag har laddat upp skit så de senaste dagarna. Jag, jag vet inte varför, jag har inte haft tid typ. Eller ja, jag har inte haft någon tid faktiskt. Så ja, uh, yeah, det är därför. Jag, jag har typ inte spelat, jag tror inte jag har spelat någonting alls på no några dagar nu, så uh, förlåt för det. Men uh, jag har, jag vet inte vad jag har gjort sen för avsnittet faktiskt, men um, så ser det ut här i alla fall. Alla är 75 och uh, alla är uppgraderade. Och uh, sånt där. Piloten försöker jag få till nu, för han är sjukt OP. Okej, okay, han är inte sjukt OP men han, han är jävligt bra. Så uh, jag ska fixa det. Sen ska jag fokusera på uh, soulshopen. Jag har bara 27 000 Så ja, uh, yeah. men vi, vi hoppar rakt in i crusader nu. Jag har två okej. Okay. Uh, ett team, som jag vinner med varje gång, nu spelar jag in så jag kommer <laughs> säkert inte vinna, men... Uh, <laughs> är det... Da. Ja, det är detta teamet, vi, vi ska säga För, uh, jag, ju, alltså, jag har spelat så på lite på kvällarna innan man har gått och lagt sig. Och, uh, uh, vad heter det? Vad var det jag tänkt på? Då, uh, ja så då har jag klarat att hela tiden. Men helvete vad de ska skada nu, det är bara för att jag spelar in. Jag ska sluta spela in alltså. Det är helt sjukt. Och Chief är OP. Alltså det är en cheat gubbe helt, <laughs> helt allvarligt alltså. skit ah, ja. skitsamma. Då ska vi se. Warchief skadade som in i helvete. Och han var två tvåstjärnig! What? Min är trestjärnig nu förresten. Jag, jag kunde tydligen uppgradera den. Eh, och om jag låter trött så är det för att jag kom hem från skolan nu, Så Ni förstår. Men, eh, kör vi så. Okej, okay, jag kan uh, wastea lite mycket där. Men nu har vi Death Knights Ulti, så vi hoppas på att han kommer få upp sitt HP, vilket han säkert inte kommer få. Så kommer jag fejla typ, men uh, jo då. Kör vi där. Så. Nu låter vi rundan bli lite längre, så nu ska vi inte använda Ulti och sånt i och med att jag vill ha upp hans HP som fan. Hallå? Alltså... What the fuck? Han har inte fått upp... Han har fått... What? Ja, nej. Alltså jag förstår inte detta spelet när jag spelar in, det är ju skitdrygt. What the fuck? <laughs> alltså... What? Det är, alltså jag, jag bullshittar inte ens. Det går skitbra när jag inte spelar in, men jag, jag har fortfarande stor chans till att klara det, så det är lugnt. Som sagt, detta är hard mode om ni inte visste det. Förmodligen så vet ni det, men... Okej, okay, Defniter Ulti igen. Det var en bra runda, kom igen nu. han var jävla varmt i rummet alltså. Vem skadas? Jävlar. match EU alltså. Så. Ja nu, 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 nu kommer han få upp sitt Jag hoppas jag. Kör vi så, bara för att. Ja okej, okay, vi kör, vi kör fullt ut nu. Vänta. Nej det gör vi inte. Okej, okay. det var tur att vi inte gjorde det. Men nu har han nästan fullt HP, så nu går det rätt så bra igen. First ser ut att ha lite lågt HP, ja det har Hon, inte han. <laughs> så vi får se hur det går. Men uh, om nu undrar vad jag har gjort förresten så har jag typ inte gjort någonting. Jag vill träna tränat och varit ute och, och sånt piss. Så, ja, det är typ det jag har gjort uh, på vardagarna. Nu, vi, vi, vi testar om jag skadar som fan på Definite Nod. Snälla! Nej, det är ett skämt, ju. Jag borde egentligen starta om där för nu är jag körd, men. <laughs> jo då. Nej, jag är körd. Måste jag va. Kör vi så. Om vi går av något. 1, 2 och 6. 2 6. Mm. <laughs> fuck. Jag är. Uh... Två stycken är typ döda, tre stycken typ döda. Definitivt också. Varför tar du den på kommandon? Kommandon suger! Ja, han fick inte ens full energi nu, för helvete. Vi... <laughs> vi är så körda. Som sagt, om ni inte gillar Rage och sånt så borde ni nog inte kolla. Ni borde sluta kolla på Heroes Charge-serien då. <laughs> kör... Okej, okay, bra! Där kör vi där, kom igen nu! Är detta runnen? Nej, det är det inte. Nej. Jag fick sms. Nej, ah! fan! Ah! Nej, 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 nej! Okej, okay. jag måste pausa. Det var... Jag ska säga vad jag fick. AFK. Okej, okay, jag är tillbaka. Eh. Uh... Jag vet... Alltså... Detta kommer gå... Och... Vänta. Så. Kör där, kör där. Bra nu Death KNIGHT, för helvete! Nej, de har munken. det är han som gör allt ju. Ja, ja. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Fuck, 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 fuck. Ja då, kom igen nu för helvete! Sign me up. Nu, jag skulle inte använt Defnite, fuck. It. Jag trodde jag var bra där men nej, det är lite åt helvete. Um. Men vi fortsätter om. Mm, nej, Arcane Saperings kan man fan ta in och Han dör, han förlorar så mycket HP plus att han dör så lätt. Uh, ja. Jag vet inte vad jag skulle säga. Men nu fortsätter vi, vi lägger in pilot om ni missar det. Får se om han kan prestera, det hoppas jag. Ja, gör lite damage på Death Knight nu, kom igen. Det är bra. Okej, okay, inte så mycket. God. Nej, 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 den får du inte göra. jag. Jag var tvungen. Fuck, jag failar. Skitsamma, kör. Kom igen nu. Får inte Windmastern att lägga sin son, för det kommer fucka allt. Nej, nej, nej! Yes! Vem var det som gjorde så hon blev så stannad? Fan vad bra, kom igen nu. Uh, piloten doing work! Helvete! Jag sa ju att han var uppe. Nu kommer någon i kommentarerna innan de ser det här bara. Att Pilot är så dålig, han suger. Men fuck ju han äger. Okej. Okay. Jag har alltid trott att han sugit förresten. What the fuck! Detta är den jag flyr på. Trö. På dig själv, för helvete! Det är ett sjukt ju. Ja, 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 ja. Så, kör vi! Nej, för helvete vad det var nära! Hur många har vi kvar? Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aj, vi är bara på tian. Där. Ser skit bra ut med de så. Kör vi han? Sådär. Det ser bra ut än så länge. Nej, så jobbar du på munken, är du ridd ut! Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Nu, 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 nu. Kör vi den? Bang! Is, GG. Ring mig. Nej, så finns, så är han fortfarande i liv. Okej, okay. okej. Okay. Nu går det bra. Um, det var, jag, jag, tänkte sluta avsnittet, ha det kort. Uh, det var tur att jag, <laughs> att jag, att jag försökte en gång till. Men uh, elvan var det va? Var det väl? Detta är ett isteam, de har inte kommando. Kommando gör sjukt mycket, även fast man inte tror det. För alla som har kommando suger. Det, det är till och med sant, de suger faktiskt. Fast hon här var helt okej, okay, men de ska ju liksom inte vara dåliga så långt jag kommit. Okej, okay, fuck it, vi, vi får ta deathmage. Jag gillar själv nu, no, de Deathmatch. Nej, det, det är ju helt sjukt. Nej, <laughs> alltså. Ända sedan hard mode kom så... Vet, skriv om ni tycker det är kul att jag eller något för jag är inte med mening. Eller, man Rachel ju alltid med mening, men jag menar jag Rachel lite Det vet nog de flesta, och... Uh ja, det är inte mer, mer med det. Nej, nu dog fucket, vi kör. Vi ser om detta är runnen, kom igen Jag sa så har dom pilot. Var är min match där? What the fuck? Okej, okay, vi kör om. Det kan vara så att jag måste lägga in någon annan? Jag kör fullt ut nu boys. Ja! Ja! Kom igen Death Knight! Jag har som är Ja jag klickar? Jadå! Oh fuck. Varför gjorde du så? Varför gjorde du så? Jag hade inte ens behöva, jag hade inte ens behövt använda Death oh, Knight. Åh, fan. Jag hade inte behövt använda defensions, äh, sån där. Vad heter det? Äh, Sköld. Ulti. Sak. Äh, nu är han CP-körd, men... Äh, vi kan försöka ändå. Ja, ooh, Kom igen nu, potential! Kom igen nu! Nej. Nej, det var så nära! Såg ni det? Det var nästan klatsch. Okej, okay, okej, okay, det gick lite... Jag kommer fortsätta, jag vill, om jag, jag kan en gång till. Allvarligt, jag kommer fortsätta på det här. För, eh, jag vet att jag inte kommer, eller, jag kan ju klara det nu men chansen är rätt liten. Två stycken kvar, har typ bara dåliga kvar. Eller dåliga är de ju inte men. Så so, är hey, Arcane-Sapran framför, ja ah, fuck it. Är det ens lönt? Okej, okay. jag... Om vi gör så här då. Ta Brute, så. Så han får all damage, så Arcane Sabran kan göra något What the fuck? Nej ah, okej, okay. det, det, jag fuck upp det lite. Um. Varför gör, varför gör deras deathmatch... alltså jag förstår inte detta spelet ibland. Kom igen nu. då, Brute. Tankar satan, kom igen nu. Okej, okay. yeah. ja. Är detta runnen? Nej det är det, det är det verkligen inte. Uh, vi måste fan komma på någonting alltså. Uh. Så här. Jag försöker bara med massa olika, för jag vill i, i alla fall klara denna. What the fuck vad de skadar! Varför skadar de så mycket? Ja kom igen nu! Är detta... Jag kommer köra på detta, jag kör på detta, kom igen nu! JA då kom igen nu! Nej, fuck. Där, där var det kört. Vi, vi kör ändå, vi kör ändå. Jag har fler gubbar. Fan! Jag, jag trodde jag hade en liten chans att klara hela, men vi kan i alla fall klara denna. Så då bryr jag inte så mycket. Nu kör vi ingen tank, nu bara kör vi fullt ut. Vänta, va? Skojar ni? Va? Okej, okay, jag tänkte väl. Jag trodde inte de skulle klara det först, det hade varit fett pinsamt ju. Ja. Boom. Is. Så uh, det var allt för mig, eller vi, vi kan säga, vi kan säga, uh, jag kan ha support så typ möter svinlätta nu, jag vet fan. Uh, så kan vi. Det är den det sämsta, alla dessa kommer att dö nu. Nej, fuck. Aja, ah, ja, ja uh, jag vill se, Tar vi raid. Jag bryr mig helt allvarligt, allvarligt. Oh, 36 jag bryr mig inte. Men. Uh, 60! Av bus Boys! Jävlar! Tänk för 60 av en. Uh, av en sån man kan se i uh, Skitet. <laughs> Vänta, då är det 100. Då är det fan 600. 6000, men ja. Det, det är rätt mycket. Uh, jo, men det var allt för mig. Jag vet nog hur länge det här avsnittet blev, men. Uh, Ja, uh, yeah. jag försöker hålla dem lite korta de, de blir rätt långa nu. Men det var allt för mig, vi hörs i nästa video. Jag ska försöka lägga ut mer, men uh, uh, det är inte så lätt när man tar tid. <laughs> vi hörs, jag har sagt det typ tre gånger nu. Hi.